klart. De är iväg. SM för sprinters har börjat. Nummer 1 Everest Voice bra iväg före 3 Mountain. Backa sist från början 6 Tante Tove ut i spåren 8 Lashis Lashis. Näst sist för Rail går 2 Ramon med 1 Everest Voice 3 Mountain. Där framme nästan sida vid sida. Sen följer det andra spår, nummer 5 Good Eye har invändigt om sig 4 Silent Night. I par sen 7 Pistol invändigt om 8 Lashis Lashis och 2 Ramon finns där bak ihop med 6 Tante Tove in i svängen. Nummer 1 Everest Voice får inte vara i fred. 3 Mountain fortsätter där utvändigt. Nummer 1 Everest Voice invändigt utvändigt 3 Mountain, 5 Good Eye som 3, som 4 Silent Night i gult. Bitningen sen till 8 Lashis Lashis på 5:e som är riden. Invändigt 2 Ramon om den på 6:e, på 7:e 7 Pistol riden. 6 Tante Tove avslutar utvändigt om 7 Pistol och har en bit upp där vi kommer in för upplopp och 3 Mountain för 1 Everest Voice som har fått utstå tryck. 1 Everest Voice har svårt att värja sig. 3 Mountain har. Här kommer nummer 5 Good Eye. Invändigt nummer 4 Silent Night. 4 Silent Night går bra, men 5 Good Eye går fram och har gått förbi nummer 3 Mountain, har skaffat greppet bra bakifrån kommer 6 Tante Tove, men 5 Good Eye, Shane Carlson är på väg mot en stor skräll här. 5 Good Eye, Shane Carlson före 6 Tante Tove, 3 Mountain, 5, 6, 3. Jessica Long, Jägers Roklåger upptränar.